skit. Nu släckte de lamporna. Jävla Norrköpings kommun. Nu ska vi se om det går att se mig. När jag gör mina tappra försök. Fan, det här var inget roligt. De släcker. Men helvete, jag ska träna. För fan. Ja, det får duga. Ja, den hänger kvar i alla fall. Det kan funka en uppfinning. Vad fan jag ska löpa den till. Det får vi ju se. Så. Ja, det går väl sådär vid den här tiden på dygnet. Ja.